Wow. Hej hej människor, välkomna hit till spelstugan och Hearthstone för allra första gången. Jag tänkte att vi skulle köra lite arena. Så vi går in här och ser 150 spänn, bara sådär. Warlock, Paladin, Mage. Vi tar väl Paladin. Jag ska säga det att jag är världens noob på det här spelet. Destroy all enemy secrets gain. Jag tar den. Nu ska vi börja med att bygga ett deck här. Till er som inte riktigt vet hur det ska gå till. Och sen ska jag möta andra spelare. Så det är typ ett kortspel kan man väl säga. Change som... kan vi ta den? Och det är det här jag inte är bra på. Att göra mitt deck. Vilka kort ska man ha liksom? Nej, jag har svårt för det. Två, den kan vi ta. Oj, ursäkta, nu hade jag tydligen ljudet på min telefon här. Jag slängde iväg den. Så, nu ska inte den störa någon mer. Ja. Draw cards until you have as many. Oj. Your opponent puts a minion from their deck into... Alltså, oj. Ja, men vi tar den. Det kan vara värre ändå. Jag ska passa på att välkomna alla nya prenumeranter också. Han Cucumber, eller Gurkan, som alla kallar han i chatten. Han gav mig en shoutout när jag var in på hans stream. Och det var det många av er som faktiskt gick in och prenumererade. Så tack för det. Jag som har den här kanalen kallas i karven då. Och restore. Jag kör gameplay helt enkelt. GTA, CS, Hearthstone för första gången. Och lite allt möjligt egentligen. Lite det jag känner för. Jag spelar oftast med andra människor. Så ni kan ju, ni nya tittare kan ju gå in och kolla på mina andra klipp om ni hittar något skoj. Nu har jag den. Alltså, jag känner att inte draw a card and deal damage equal to cost. Nej, men jag tar den där. Den kan vara rolig att använda. Den kan vara bra. Den, nej, jag ska ju ta den tycker jag om. Alltså, jag vill inte ha några fler. Ni ser här, man vill att den ska liksom gå som en båge så här. Men det gör inte min, som ni säger. Jag får ju bara massa skit egentligen. Jag vill ha lite dyra kort. Nu. Det kan vara bra. Double minions attack, det kan vara jäkligt bra tror jag. Ja, vi tar den. Nu har jag ingen aning om det här däcket. Hur det här kommer funka, men vi testar helt enkelt. Får vi se hur det går. Man har... man får dö tre gånger här. Nej, du får... Alltså, har du dött tre gånger mot en fiende, förlorat tre gånger, då har du förlorat det arena liksom. Och man kan vinna upp till 12 gånger. Alltså man uppdaterar sin nyckel för varje vinst kan man säga. Det är lite svårt att förklara. Men många av er kanske redan vet hur det här funkar. Oj, oj. Ska vi se här. Det är han som börjar. Ska han lägga sitt första kort? Nej, han har ingenting alls. Det kommer inte vi heller göra. Ni ser här. Här är mana crystals. Och varje kort kostar olika mycket mana. 3, 2, 4, 2... Nu använder jag mina två mana, så nu kan jag inte göra så mycket mer. Så får jag trycka på en turn. Så nu får vi se vad han gör. Vilka... Oj. Det här var inte bra alltså. Det här var inte bra.
Not good at all. Hur gör jag nu? Slänger ut den där då. Defrenal, your opponent puts a minion into their deck from the their deck into the battlefield. Ja. Då får ju han, det är ju en bra grej för honom egentligen, men eftersom att den bara kostar 3 mana och den har 2-8 eller 3-9 för mig eftersom att jag uppsatte den, men så det kan vara värt det liksom. I hope you like my invention. Vi slänger ut den där också. Får om andra ännu högre damage. Så jag vill, ja just det, det får jag inte göra nu. Hur gör jag då? Det var inte så bra. Ja, vi slutar den där först i alla fall. Fan också. Ja, vi får ända den turnen. Tänkte inte på att han hade tånt. När man har den här lilla ramen runt så kan jag inte attackera den här hjälten eller andra korten. Man måste få bort tantkorten först. Aj. Ja, oh, spider tank. Den är ju lite läskig. Ja, det var ganska bra ändå. För då förlorar han sin battle cry. Hur gör jag nu då? Stäng ut den där. Han har Inspire. Så varje gång jag använder den här så får han en plus i damage. Kan man säga. Det är faktiskt nice. Kan vara riktigt bra faktiskt. Men som ni ser har han väldigt lite liv och så. Nej. Den dog. Nej, den också. Det var synd. Vad är den här? Restore 4 health to your hero again. 2 plus attack this turn. Okej, jag säger. Oj, det där tänkte jag inte ens. Jag hoppas att han fick upp ett nytt kort. Nu var det dumt. Let the pain speak to me. Det gäller att tänka lite när man spelar det här spelet också, inte bara lägga. Det som är lite svårt ibland. Whenever this minion takes damage, draw a card, okej? Okay? Så varje gång den får något damage på sig. Men du har redan lagt den sån där innan ju. Sluta vara så tråkig. Oh, den är rolig. Ska jag också göra en sån bara för att han gjorde det? Ja. Hur går det här egentligen? Han har fortfarande fullt liv allt. Det är ganska jämn match än så länge. Ja, men, åh. Den här var inte så rolig. Alltså gud vad många meck-kort han har. Den här ökar spell damage med 1. Inte kul alltså. Vi får testa lite då. Vet inte riktigt. Ja men. Jag behövde den där ju. Jobbiga jäkel. Ouch. Ouch. Restore 8 health.
Ska jag göra så kanske? Tackar. Nu har jag väldigt många kort på handen, det är bra. Fast han har väldigt mycket nere, säger jag nu. Ja, den där gör ont. Självklart får han den då. Mm, gör det nu då. Nej, han slutade mat där. Ska vi göra sådär? Är han inte lika jobbig? Vi kan lägga ut den. Så gör vi sådär. Lägg ut den där. Vad gör den här då? Whenever another friend of Murloc dies, draw a card. Det är några Murloc där. Jag har inga fler Murlocs. Aj. Det gjorde ont. Aj. Ja, nu fick jag ett kort där i alla fall. Men gud, alltså jag får inte bort hans kort ju. Har inte jag någon... Nej, jag har ju inget kort som bara slår ut hans. Jag har ju inte det alltså. Det som är lite dumt nu. Det där. Då dör ju den också. Kan sluta den istället. When an enemy attacks summon. Nej, jag tar. Vi testar den. Jag vet inte riktigt vad den är. Nu är det jag som har övertaget här istället. Känns det som. Hopp. Den är grov där istället. Jaha. Jag räddade min fucking groda. Grattis grodan, du fick leva. Herregud. Inte riktigt tanken va? Vad ska jag göra egentligen? Det här är lite svårt. Om ni inte förstått. Alltså jag borde ju kunna vinna det. Ja men så lägger jag ut en sån. Vad heter den? Boulder Fist of Ogre. Usch. Så äckliga kort. Äcklig! Nu har jag tantkort. I am glorious. Are you ready for this? Nu är frågan. For honor. Kan slås där. Slås där. Vi tar rösten till ansiktet. Nej. Nej. Så tog han just tantkort också. Vad taskigt. Den är ingen större problem att slut, men ändå. Damn, son. Det var inte särskilt snällt alltså. Något snällt att all alltså. Nu har han bara sina äckliga spindlar kvar. 9 kort. 5 kort har jag bara, shit. Ja, nu är spindlarna borta. Men också min
snälla gubben här. Vad gör vi åt den där då? 5 2. Den där kan vi lägga ut. Den är säkert bra. Den här, varje gång fienden tar upp ett kort så får han 1+1. Så en mer damage och en mer health. I'm not ready. Det är väldigt fint faktiskt. Jaha, där vann vi tiden. Han går upp. Oh, level up, nice. Och nu ser den här. Nu blir nyckeln utbytt till en annan nyckel. Och så står det en win här. Sen då är det antingen att jag vinner 12 gånger, eller så förlorar jag 3 gånger och vinner x antal gånger. Ju fler gånger jag vunnit, ju bättre nyckel får jag. Och ju bättre nyckel jag får, ju bättre belöning jag får. Jag kan få pengar eller nya kort. Såna här kort kan jag få. Eller ja, vilket skit som helst egentligen. Men det får vara allt för idag. Och tack så mycket för att ni har tittat på den här videon. Och en liten shoutout till Cucumber21 kan ni söka på i, eller jag kan till och med lägga en länk i beskrivningen. Så kan ni besöka hans kanal och prenumerera, tycker jag. Och om ni inte prenumererar på min kanal kan ni också göra det. Och tumma upp om ni vill se mer Hearthstone. Ha det gött nu, hej då!